Rullar det? Yes. Hej. Pianodoktorn här igen. Ja. Nu har Ragnar fått problem med sitt instrument här. Och det är typiskt när det är klimatväxlingar i... Och då händer det saker. Idag har den här listen slagit sig som sitter framför tangenterna. Vilket gör att hennes tangenter fastnade i botten. Och det är inget kul. Det är inte kul, nej. Och det beror på att den här har slagit sig. Man kan nästan se att den har liksom blivit... Att den har blivit... Sådär. Och det, här har vi problemet med trä och luftfuktighet. Så nu har jag satt några skinnbitar här för att få den att... Jaha, får jag säga. Alltså så enkelt alltså. Ja, för att få den att liksom skeva utåt istället. Jaha. För sen blir det väl... Kommer den här att slå sig åt andra hållet sen när det blir vända sig alltså, luftfuktigheten. Ja, precis. Och så sätter du den in där. Så när folk ringer och frågar om och säger att tangenterna fastnar, då brukar jag alltid säga så här: pröva att dra ut listen så här. Ja, ja. Om de åker upp då. Ja, det är ju smart. Så då är det problemet. Händer även på Steinway-flyglar som ska vara så fantastiska. Mm. Men det är jobbigt när tangenterna fastnar, helt klart. Då blir det svårt. Men då har vi tipset där. Alltså, om det fastnar så pröva och bara bänd ut listen så här. Åker tangenten upp igen då är det det som är felet.